Nu är det musik här. Vi har hämtat vår artist från Jättendal i Hälsingland. Det är visor på svenska från Mårten Lärka som har släppt sin debutskiva. Ja, låten och titelspåret innan natten har gjort kväll ska vi höra på nu. Varsågoda. Mårten Lärka, innan natten har gjort kväll. Ska höra mer av Mårten lite senare. Ja, det har ju visat sig vara lukrativt att bo där. Ja. Ja. Tack för att du kom. Grattis. Nu är det musik igen. Ja. Från Herr Lärka. Det är alltså Mårten Lärka som bjuder på musik från skivan innan natten gjort kväll. Hej, vampyr är det låten.
gör mig till den jag aldrig känner igen. Hej du vampyr, i fjärran dock, innan morgonen vecklats upp. Jag mitt rus, liksom du, ur bleka krus. Sköna tongångar på morgonen. Mårten Lärka med band alltså. Tack för det. Nu ska vi bli rika då. Välkommen Anders.